Egentligen då så kan man säga att vi har ju varit inne på ett antal problem som är grundproblem inom hermeneutiken. Till exempel då så har vi diskuterat vad händer när vi tolkar och vad är det som liksom är inbegripet i en tolkningsakt när vi skapar mening av vår omvärld eller när vi gör en vetenskaplig undersökning och försöker skapa mening av kanske en text eller kanske ett sammanhang eller en social situation eller någonting sånt där då. Och i det här, vad är det som händer? Då har vi varit inne på att ens förkunskaper, fördomar eller förförståelse spelar väldigt stor in. Det är den som kommer och levererar det enskilda in i en helhet. Det är så som stolen och bordet blir så att säga begripbara i och med att vi har en förförståelse om vad de här objekten är till för och i vilket sammanhang de ska användas. Men det som vi då också då ska diskutera idag är då vilken roll spelar dåtid, framtid och nuet i detta. Och bara för att introducera det på ett enkelt sätt så dåtiden spelar ju in. Vi möter bord och stolar och vi har tidigare erfarenheter av detta inom våra egna livshistorier. Det finns en annan dåtid. Stolar och bord är någonting som vi har använt länge. Sen kungar började sitta på troner och så vidare. Sen vi började bo i hus och så vidare. Även om det mänskligheten har kunnat leva utan bord och stolar också i olika kulturer och olika sammanhang. Troligtvis så i mänsklighetens början så var inte det här det mest viktiga objektet att ha, utan då ville man ha ett spjut och en björnhud eller någonting för att hålla sig varm. Så det finns en dåtid i detta väldigt vardagliga då, och det finns ju en, så att säga, en nutid då, att just här så framträder, kan jag räkna stolarna och borden och jag sitter på den och jag har en erfarenhet av den. Och sedan finns det ju också då kanske, inte så mycket med, men det finns en nutidsdimension också att när jag bokar den här salen för undervisning så finns det, har jag redan en föreställning om att här inne finns det väl bord och stolar och kanske en projektor och kanske förhoppningsvis tillräckligt mycket ventilation och sådana grejer. Jag har en, man föregriper när man planerar in i framtiden, så att säga förhåller man sig till olika förståelser av helheter. Man vaknar på morgonen och jag vet att jag ska gå först till förskolan och sen till här. Och jag kan föreställa mig att ja, på förskolan så kommer detta och detta hända. Och sedan så kommer jag behöva gå. Och det tar ungefär så här lång tid. Och sen så får jag inte glömma att ta med mig mitt passerkort och min dator. För då det är någonting som jag behöver och så vidare. Så vi tolkar också framtiden utifrån en helhetsförståelse i någon mening. Men sen då den frågan som då Gadamer lägger mycket stor vikt i då vilken roll traditionen spelar. Och traditionen kan ju vara så här att traditionellt sett sitter vi på bord och stolar. Men tradition är också någonting som kan styra ett helt sätt att tänka om någonting. Så ibland talar man om att i den västerländska traditionen så tänker vi så här om allt från mänskliga rättigheter till vad man ska äta, till religion, till hur man ska leva sina liv och livsstilar och så vidare. Så det finns traditioner då, och de här inom historievetenskapen så tittar vi på hur de här varierar mellan varandra. Och vi kan också då tänka oss att olika kulturer är uppbyggda av olika traditioner, vilket gör att man äter olika saker, man tror på olika gudar, man så att säga värderar olika saker och sådär. Ibland så har ju tradition någonting som är, liksom implicerar motsatsen till framsteg och progression eller någonting sånt där då. Men då kan man ju tänka sig att även de progressiva västerländska vetenskapliga samhällena på något sätt har det som sin tradition eller etablerar en vetenskaplig tradition, kan vi se inom den vetenskapliga revolutionen. Men en annan då aspekt är ju då hur. Och här går vi in på det som Thomas Kuhn talar om när det kommer till paradigmskiften och så vidare. På vilket sätt är olika såna här traditioner genom historien kommensurabla eller inkommensurabla med varandra? Det vill säga, inom vetenskaperna då så säger vi att ja, men
Det sker någonting med biologin på 1800-talet. Vi får ett brott och vi träder in i en ny tanketradition som med evolutionsbiologi och så vidare, som skiljer sig från den tidigare och traditionen utav Carl von Linnés biologi eller någonting sådär. Så då talar vi om olika vetenskapliga paradigm, men vi kan också tala om detta som i olika kulturella termer då, att vi som lever i moderna industrisamhällen, lever fundamentalt olika från vad man gjorde i tidigare medeltida feodalsamhällen, och innan det så levde man i stamsamhällen eller någonting sånt där. Och att de här olika genom historien då, traditionerna och därmed horisonterna som så att säga gjorde världen begriplig, då är frågan då, på vilket sätt bygger det ena på det andra, och på vilket sätt bryter det ena med det andra. Så finns det rester utav vårat feodalsamhälle i de kapitalistiska industriella samhällena? Finns det traditioner som har så att säga förts vidare in i detta? Är till exempel de här ordenssällskapen baserade på frimureri och sådär hantverksskrån som en medeltida uppfinning? På vilket sätt faller de tillbaka på en sådan tradition, eller gör de inte alls det? Befinner de sig oundvikligen i detta nu och denna samtid snarare än att de har byggt vidare på någon slags medeltida skråväsende? Så det är en sån här fråga då. Är det brott eller tradition? Vilken så att säga styrka har traditionen? För det blir ju en kunskapsteoretisk fråga när vi bedriver forskning om det som har hänt tidigare, om det är brott eller tradition, och i vår förståelse av vår egen samtid då. Vi vet att inom olika politiska ideologier så blickar man tillbaka ofta i historien och säger att nej, men vi vill att Sverige ska vara som det var på 50-talet, då var allting bra, och vissa säger nej, men vi vill att det ska vara som på 1800-talet när alla var som så här Emil i Lönneberga och bodde i röda stugor. Då var det bra på något sätt. Inte materiellt, men det var bra för att det var då som vi hade någon form av harmoni mellan vårt sätt att leva och så vidare. Så ibland så kan traditionen spela den här nostalgiska eller romantiska idén. Och ibland så kan man då vilja bryta med traditionen. Vi ska sluta tänka så här på sexualitetens område till exempel. Det är inget fel om man väljer att ligga med en man eller kvinna eller med det tredje eller fjärde. Utan nu måste vi bryta med traditionella könsroller till exempel. Och istället gå in i någonting som är mer progressivt. Fråga? Det här kanske är en djupare, men typ diskursanalys. Ja. Räknas det till humanitiken? Eller är det sidospår eller är det frikoppen? Eller har det utvecklats? Mm. Så diskursanalys och den typen har ju kanske ett litet annat ursprung i det, att det har någon, det kommer mer från semiotik och den typen, liksom läran om tecken och just det, liksom att börja problematisera det här semantiska sättet att tänka. Men det finns jättestora likheter här och idag så, ja precis, Foucault är väldigt lik många passager i Heidegger, skulle man bara kunna flytta fram till Foucault om man ville. Så att, och det sker också ett tankemässigt utbyte där givetvis mellan den tyska traditionen och den franska strukturalismen och poststrukturalismen. Det, där sker det utbyten då. Så att, det, och idag så är det ju här ganska så sammansmält, den tyska hermeneutiken och den franska poststrukturalismen har på något sätt uppgått i någon allmän kvalitativ samhällsvetenskaplig metod. Det var ett väldigt brett penseldrag, men man kan nog ändå säga så. Och det här med brott i tradition, vi kommer komma in på det sen, det är ju ursprungligen Nietzsches idé som ligger och lurar där. Men också då, ett annat problem är då hur vi ska förhålla oss till sanning här. Vad är det som
ska vi hitta på metoder för hermeneutiken för att nå sanning? Det är ju någonting som man lyckats med i naturvetenskaperna. Att så att säga använda sig av experimentmetoder och observationer och så vidare. Eller finns det någonting annat då som definierar vad som är en sann tolkning? Kan vi skilja sanna från falska tolkningar och så vidare? Och då så kan vi dra lite mera paralleller. Och nu kommer jag gå över på då, vissa valda passager ur Varat och tidet eller Sign und Zeit. Och först då så kan man ju då se att vad Heidegger gör i Varat och tidet är för det första då att distansiera sig från vetenskapernas så att säga sätt att hantera både metodologiskt och analytiskt men också då i förhållande till, till sanning här. Det finns en likhet här mellan Heidegger och Kuhn. Det kanske inte finns så många likheter men här finns en likhet i alla fall då. Att Heidegger tänker sig då att vetenskaperna de i olika faser genom historien så har de ett antal grundbegrepp då. Så i grundbegreppen inom biologin idag så har vi till exempel urval, vi har så att säga sådana saker som styr att evolution och att vi har vissa typer av drag kan föras vidare till nästa avkomma och så vidare. Så det finns ett antal grundbegrepp då och när vetenskaperna hamnar i kriser så byts de här grundbegreppen ut och det är samma sak som Kuhn säger då att det är där som när vetenskaperna hamnar i en kris, han använder till och med samma ord här, så omkullkastas ett paradigm och vi får ett paradigmskifte och något nytt kommer då. Men inom ramen för en så att säga att det finns grundbegrepp så kan vetenskaperna ändå skapa en massa kunskap. Så när vi har så att säga grundbegreppen klara för oss så kan vi nästan då kumulativt börja samla på oss och börja forska utifrån detta då. Men det menar Heidegger att det där räcker inte om vi ska förstå mer komplexa saker. För det är så att säga en slags ett avskalandet utav det sanna tänkandet och ifrågasättandet då. Så om vi kommer överens om ett system för att mäta någonting. Ja, men när vi tittar på luftkvalitet då mäter vi det med partikelhalter och förekomsten av de här kemikalierna och vi använder oss av de här instrumenten och så vidare. Då har vi lagt grundbegreppen och sen så kan vi mäta luftkvaliteten i Göteborg och Stockholm och Malmö och jämföra dem med varandra. Men i det momentet utav att vi så att säga låser fast så slutar vi då enligt Heidegger att tänka på ett sätt. Och han säger den vetenskapliga forskningen genomför framlyftningen och den första fixeringen av sakområdena på ett naivt och grovt sätt. Det vill säga när vetenskaperna så att säga arbetar med att skapa ontologier, vad det är som finns. Nu så ska vi ta begreppet luftkvalitet och sen så ska vi ta det och det består av partiklar, gaser och något mer kanske. Då har vi så att säga fixerat sakområdena. Vi har sagt, bestämt oss för att detta och detta ska vi titta på. På samma sätt som om jag skulle säga då att biodiversiteten i dammen här ute, det är en fråga om förekomst av arter och antal olika arter och deras arters så att säga överlevnad på sikt. Det är någonting som säger någonting om biodiversiteten och så bestämmer vi oss för det, att det är det som är definitionen och sen så börjar vi forska ut efter det. Och det är en slags fixering då, en nödvändig fixering för vetenskaperna. Men det är också då, menar Heidegger, det är någonstans där så släpper vi det här att vi ifrågasätter grundbegreppen. Och det gör man då inom vetenskaperna. Enligt Heidegger, alltså sen så har ju Heidegger fått mycket kritik för sin vetenskapsfientlighet som man kan tolka in i detta. Men jag vet inte riktigt vad man ska tolka in i detta då. Det som Heidegger säger då, som har bäring för så att säga hermeneutiken, det är vad man ibland hänvisar till som den
ontologiska hermeneutiken eller ontiska hermeneutiken. Här blir det ju då att Heidegger uppfinner en massa nya begrepp här som gör det lite sådär. Men det som Heidegger är inne på, det är att vi ska inte hålla på att fixera saker och bestämma saker i begrepp. Han skulle då, som vi var inne på tidigare här, han avfärdar ett semantiskt tänkande eller ett tänkande som på en slags a priori grund eller på en ostensiv grund fixerar att så här och så här och så här är världen beskaffad och fungerar. För det som är hans primära argument här, det är då att innan vi kan komma och bestämma oss om någonting, bestämma oss för ontologiska system eller paradigm, innan vi kan säga att luftkvalitet är en fråga om partiklar och gaser eller biodiversitet är en fråga om arter och så vidare, som naturvetenskaperna hela tiden gör, så måste vi förstå oss själva och vår egen förståelse. Så Heidegger tänker sig då att vara förståelsen är själv en tillvarons vara bestämning. Att när vi försöker förstå så att säga varat, vad som egentligen är, om vi inte bara mekaniskt följer någonting, så är det så att säga, när vi försöker förstå så är vi också en del utav det som behöver förstås. Vi måste förstå oss själva, vårt eget tänkande, våra egna så att säga ramar, innan vi kan förstå någonting så att säga som är fallet. Och det som då, här kommer det här begreppet då, så säger Heidegger, det som är ontiskt utmärkande för tillvaron är att den är på ontologiskt vis, eller att den är ontologisk. Okej, så ontologisk, det är ju så att säga i Heideggers tappning här, det är ju när vi bestämmer oss för att världen är på ett visst sätt. Vi skapar någon form av system, en ontologi. Och det där gör vi inom, på olika sätt inom olika vetenskaper. En biodiversitetsforskare, för honom eller henne så är världen en uppsättning arter och deras livsvillkor. För en byggnadsingenjör så är detta huset en fråga om material, krafter och olika typer av spänningar och densitet och sådana saker då, va? Men innan vi bestämmer oss för detta, eller rättare sagt, vi bestämmer oss hela tiden för att saker är på vissa sätt. Och det är det som det innebär då i någon mening, att tillvaron är ett annat sätt för att säga den mänskliga existensen. Att vi som människor är så att säga ontologiska varelser. Vi så att säga har hela tiden en massa förståelser om vad världen är. Och de kan vara vardagliga på ett sätt då, att Göteborg är en stad där man alltid måste vänta 10 minuter på spårvagnen. Men det är så att säga, det är så här som det här hänger samman. Och det är inte särskilt reflekterat och det är ingenting vi har skrivit ner och nedtecknat. Men vi kan göra det kommer vi till då det som vetenskaperna gör. Så människotillvaron, eller vad vi ska kalla det då, är en del av aspekt av hermeneutiken då. Att vi så att säga måste betrakta oss själva, både när vi tänker och när vi är så att säga i vardagliga situationer, som varelser som hela tiden förhåller sig till hur världen är beskaffad. Och ett annat sätt att säga det där som också dyker upp då, det är så att säga att det här faktumet att vi så att säga är alltid inbegripna i att förstå att världen är på ett visst sätt, kallar Heidegger för ontisk då, eller existentiell. Det är ett existensvillkor för oss som människor. Medan då de som så att säga medvetet skapar ontologier, de skapar kategorialier. Så vi kan tänka oss så här, Carl von Linnés system av att dela in arterna i ett sånt här träd med olika familjer, likheter och så vidare. Det är en slags kategorial, ett sätt att skapa kategorier
av det levande världen. Och det där gör vetenskapen väldigt medvetet, och de har olika, så att säga, så här. Så de är, så att säga, utvecklar de här kategorialierna. Och vad då fundamentalontologin, det vill säga inte skapandet av såna här ontologier om det här är liv och det här är luftkvalitet och det här är byggnads hållfasthetslära. Det som är, så att säga, den fundamentala ontologin, den måste vi då söka i den existentiella analytiken av tillvaron, det vill säga vad det innebär att vara en människa som är förmögen att både växla mellan och uppfinna nya såna här system eller kategorisystem eller ontologier. Och här då så får vi en uppgift för hermeneutiken som är spännande. Och detta då sker alltid mot en slags backdrop eller en fond eller en horisont. Det vill säga, inom vi existerar i världen nu och vi har existerat tidigare inom ramen för olika sådana här horisonter eller tolkningshorisonter då. Och det har även ontologin, dels de specifika ontologierna. Vi ser hur Carl von Linnés ontologi här ersätts av Darwin senare inom vetenskaperna, det vill säga samma som Kuhns paradigmskiften. Men också våran förmåga här att uppfinna och tänka nya saker, nya ontologier, varierar över tid. Och det gör det då möjligt för att vi kan säga så här att den medeltida människan jämfört med den moderna människan, de har, så att säga, olika förutsättningar för att i sin tur tänka saker om till exempel hur fungerar samhället, vad är min samhällsontologi, hur fungerar fysikens lagar, då är vi bundna till en viss horisont här och den skiljer sig över tid. Så under vissa givna tidsepoker då så är det bara möjligt att tänka inom ramen för ett antal villkor. Och det är frågan som vi sen ska, nöten som man sen har att knäcka då. På vilket sätt kan två horisonter kommunicera med varandra och föra över saker? Om det nu är så att villkoren helt har förändrats. Och här då så får vi ytterligare ett lite nytt meningsbegrepp då. Så Heidegger säger, vi utpekar tidsligheten som varats mening för det vi kallar tillvaron. Så tidsligheten är då, så att säga, det som skänker mening till det som ger är liksom upplevelsen av nuet och också delvis av framtiden. Och det som är meningsfullt är att jag förstår detta som bord och stolar, delvis på grund av mina då tidigare erfarenheter. Gör det meningsfullt, jag har upplevt bord och stolar sedan jag föddes och så vidare. Men också då, det påverkar mig också då att jag är här och nu och att stolarna just nu fyller en viss funktion i det här tillfället. Men också att jag kan föreställa mig en massa framtida stolar. Jag kan föreställa mig att det byggs stolar på någon IKEA-fabrik. Jag kan föreställa mig att det finns stolar i nästa klassrum och så vidare. Och jag kan också föreställa mig att det inte finns det och vilka konsekvenser det då kan få. Så tidsligheten då, möjligheten av att blicka bakåt och blicka framåt och blicka ut över nuet då, gör det möjligt att göra stolen meningsfull. Och då blir det ju ytterligare en fråga för hermeneutiken, att hur ska vi då begripa den här tidsligheten och vad den gör med våran förståelse. Så Heidegger säger, tiden måste bringas fram i ljuset och i begreppsliga termer genuint fattas som horisonten för all vara förståelse. Ska vi bindestreck där också. Så detta gör att horisont för Heidegger, det är just att den här medeltida människan här och den här moderna människan här, och här har vi den antika människan, eller vad vi ska kalla dem här då.
de har olika så att säga horisonter, och när vi bringar fram detta med liksom erfarenheten av tidslighet och när vi så att säga när tiden stoppas in i som en kalkyl här, så kan vi se då att den varierar. Det vill säga, med den medeltida människan förstod sitt ursprung i tidigare kulturer, sin historia på ett visst sätt. Den medeltida människan kunde tänka sin framtid inom vissa ramar. För den medeltida bonden så fanns det inte så stora valmöjligheter i framtiden kanske, än att göra som ens tidigare generation hade gjort och sen så föra vidare det till nästa. Medan den moderna människan tänker så här att, kolla här, här är en kurskatalog med 2000 kurser på GU. Vilken ska jag välja? Det finns ju inga begränsningar här. Jag kanske till och med kan bli, jag kan bli läkare, jag kan bli doktor, jag kan bli alla möjliga saker. Advokat eller någonting sånt där. Det var kanske ett dåligt exempel. Men här då, så, och det här sätts utav att vi befinner oss här. Alltså den medeltida människan hade aldrig kunnat tänka den här framtiden som vi tänker idag. Det befann sig under andra omständigheter. På samma sätt som den antika människan då också tänkte sin framtid på ett annat sätt. Och det är just då genom att föra in tiden och historien då som det här blir synligt. Och det här då kommer man till i Heidegger, den aningen kryptiska tanken då om en destruktion av ontologins historia. Och det här är väldigt knepigt, jag är inte säker på att jag begriper helt och hållet vad Heidegger menar här. Men det är någonting som spelar en väldigt stor roll här sen för när vi jämför med Gadamer här. Så det här hänger samman med vilken roll ska vi så att säga tillmäta våran betydelsen av att vi är i någon mening historiska varelser. Och vad finns det för gränser i detta? Så när jag förstår mig själv och när vi förstår vad vi sitter här och gör och så vidare, så kan vi ju se det inom ett kort tidsperspektiv. Jag menar, vi vet ju att högre utbildning leder till bättre chanser på arbetsmarknaden, och utbildning är någonting som man kan göra för att man tycker att det är intressant, och vi har ett system och ett samhälle som premierar och uppmuntrar till högre utbildning och så vidare. Vi kan förstå våran roll och vad vi gör här utifrån en viss horisont. Men frågan är, hur långt sträcker sig den där horisonten egentligen? Det finns ju, jag har några kollegor som är så här, sysslar med filologi och läser om grekerna och sådana grejer, som föreställer sig att deras uppgift är att fortsätta på någonting som Platon och Aristoteles och grekerna och så vidare hade påbörjat här. Plocka upp frågor och så här. Och tänker sig kanske då sin plats i historien som delvis en länk till gamla grekiska problem här. Så tänker vi sällan om vardagslivet, om vi nu inte är specialintresserade av grekisk litteratur här borta. Inom konsten så görs ofta, det är därför vi hela tiden ser såna här Oidipus och hit och dit som referenser i kulturen. Då är det också någonting man sträcker sig bakåt här. Kan man göra en analys av det här som man gör en analys av identitetsrelationer och alla de här, fast i epistemologisk och ontologisk mening? Jag tänker så här, hur identitet hinner samman genom tiden. Just det. Så till exempel då, hur kan någonting som har hänt här långt bak i historien och sen transporteras det fram till nutiden här, och i vilken utsträckning behåller det sin identitet? Precis, som är så här, okej, jag har ett barn och nu är jag, och sen är jag blir gammal, så när jag är gammal är jag verkligen samma person som just det. Jag var när jag var barn, fast Ja, men precis. Så är berättelsen om den trojanska hästen, för att ta någonting härifrån. Och sedan då så
finns det en nivå där det här är nedtecknat och det ord för ord, så finns det någonting då som vi kanske kan tänka oss att det bevaras genom arkeologi. Men om vi läser den nu idag då, så har den ju en annan innebörd enligt det här sättet att tänka då, att den tolkningen sker utifrån en annan historisk horisont. Och då är frågan, hur mycket kan den då behålla av sin ursprungliga här? Ja, eller hur mycket bygger den på det gamla? Eller hur ser kopplingen inom det? Alltså, ja, precis. Och det tänker jag mig då att det är så att säga den historiskt orienterade hermeneutikens uppgift att ta reda på. Alla dessa, har den här genomgått en massa transformationer på vägen över 2000 år? Och skala av lager på lager utav transformationer som i en mening då har förvanskat den från dess ursprungliga så att säga sammanhang, och men då också berikat den med ytterligare mening i någon mening. Och då är frågan då, hur mycket utav detta, jag vet inte om det finns ett svar på detta, men det finns då olika här gör man då kunskapsanspråk kan man säga. Så det vill säga, det är därför vi fortfarande forskar om den här, om klassikernas litteratur då. Eftersom varje gång på nytt forskas om berättelsen om det trojanska kriget här eller vad det nu kan vara, så menar ju en forskare att man kommer ett steg närmare den ursprungliga betydelsen eller vad den här, vad det var som hände, antingen av historisk fakticitet eller vad den betydde då kanske i ett visst sammanhang. Okay. Men om tillvaron är på ontologiskt vis, ja, kopplat med människans historia, eller det kanske inte kan svara på, men egentligen borde ju den, som jag ser det, också vara kognitiv på samma sätt som vetenskapen, fast i större mening. Så hur tänker man sig att diskussionen håller, eller pratar man om det? Ja, så kumulativ då, det är där som vi kommer till. Jag ska bara se om den här har den slutat larva sig. Ha. Ja, vi struntar den här. Nej, men det tänker jag mig bero på här då. Så det vill säga, adderas det saker här? Ja, det var det jag var ute. Ja. Så, och då menar både Heidegger och Gadamer i viss mån att ja, det plussas på en massa saker här genom historiens gång. Mm. Men det beror på vad man då, sen finns en annan process av glömska. Så kanske då det enskilda dokumentet här faller väl inte i grönska på grund av att det är nedtecknat och har en beständighet. Men däremot, meningen kan glömmas bort. Eftersom meningen uppstår ju när vi tolkar någonting. Så här får vi en massa nytolkningar och så vidare. Men vi kommer också att glömma saker. Det kommer också subtraheras och adderas mening till någonting. Men så fort jag är en tolkning, jag vill avstånd till en fixering. Precis som vetenskapen, även fast det är med flytande. Och inte lika begreppet till fixering. Så att jag kan man verkligen göra sig om det kumulativa som han påstår i vetenskapen när man själv. Ja, så Heidegger skulle då mena då att här subtraheras det mer än vad det adderas. Och eftersom glömskan är starkare på något sätt då, va? Vilket då leder till att det uppstår såna här brott, skulle man ändå kunna säga. Så det ursprungliga tanken här borta då om den trojanska hästen, den hade en mening när den skrevs, och den var invecklad i politik och den var invecklad i en massa olika saker och föreställningarna om gudarna och deras intervention i världen och sånt. Och sedan då, så ju, när tiden går, den här tidsligheten då som börjar sträcka ut sig, så kan vi fortsätta läsa den här berättelsen om och om och om igen. Och varje gång vi läser den så använder vi oss utav våra nutida förförståelse och gör en tolkning. Så det sker nya tolkningar här hela tiden längs vägen. Men
Det som också händer är ju att vi sakta men säkert glömmer bort, eftersom tolkningen är en någonting som händer här och nu. Och så att säga är den beroende av att det finns en människa som tolkar, och de där människorna försvinner efter ett tag. Och det gör att betydelsen hela tiden förskjuts. Och till slut då, när vi sätter upp den trojanska hästen på Göteborgs teatern här nere och gör den i den nya tappningen med diskomusik eller vad det nu kan vara, så har vi kommit långt ifrån den här ursprungskontexten då. Och det menar Heidegger och delvis Gadamer, det är så som traditionen fungerar. Den både adderar och glömmer bort saker och ting. Men hermeneutiken då kan ju, åtminstone om vi lutar oss mot Gadamer, börja nysta och spåra i detta och försöka rekonstruera, gå genom lager efter lager för tolkning och förhoppningsvis kunna säga någonting nytt här om den ursprungliga tolkningen i ljuset av att man har plussat på saker här. Så att det är därför som hermeneutikens arbete är ett väldigt jobbigt arbete. Man måste jobba sig framåt då. Men så för Gadamer är det där möjligt, medan för Heidegger så sker det med jämna mellanrum brott som är så allvarliga att saker och ting faller i glömska. Men, och det här är som ett långsamt söndervittrande av historien, att saker och ting hela tiden förlorar i mening och vi glömmer bort. Och det där menar Heidegger inte nödvändigtvis är något dåligt. För Heidegger så är framtiden mycket viktigare än historien när i tolkningen. Och det där låter ju lite konstigt då, kan man säga, att han försöker vända på det här och säga att det som händer när vi tolkar det mänskliga eller existensvillkoren för att vara människa, det är inte så mycket att vi bara faller tillbaka här i historien och använder den, alltså att vi har en massa bagage med oss och det realiseras när vi tolkar, utan Heidegger säger då att tolkningen beror lika mycket på, och kanske till och med ännu mer på, vad som ständigt sker med utgångspunkt i framtiden. Och han säger då tillvarons förgångenhet, det vill säga att vår historia eller det som har hänt tidigare, det är vår förgångenhet. Och härmed åsyftas alltid dess generationsförgångenhet. Så här kan man då tänka sig att min farfars generation, det är någonting som ligger före mig. Det är en förgångenhet och så vidare. Men när jag förstår mig själv och mina egna existentiella villkor, så följer det inte som att jag ser mig själv i ljuset av min farfar eller morfar. Utan den idén som jag har om min farfar och mina tidigare generationer, min far och mor och min farfar och farfar och så vidare, är någonting som så att säga jagar framför mig. Så om jag så här ställer mig inför vad ska jag göra i framtiden med mitt liv eller någonting sånt här då, så är det inte så, eller när jag förstår vad jag gör här och nu och sådana grejer, så är det inte i ljuset av att jag blickar bakåt, utan jag blickar bakåt för att projicera fram möjliga saker som kan hända i framtiden. Och att historien då, på samma sätt som att mitt möte här med stolar och bord och så vidare, när jag gör det så identifierar jag som stolar och bord kanske som att med att jag har ett syfte att gå och sätta mig eller flytta på dem på ett visst sätt och så vidare. Så att det är snarare framtida användningen av någonting som påverkar tolkningen. Och då menar att Heidegger då att om man ska kunna förstå historia och det som har hänt tidigare, så måste vi så att säga luckra upp traditionen. Och de här så att säga bortskymningarna som sker när vi
går vi och tittar på en uppsättning här av den trojanska hästen i diskotappning, så är det ju så mycket som står i vägen för vår förståelse. Dels vår ursprungliga förståelse, men kanske också om vi går till Göteborgs teatern och tittar på en gammal grekisk pjäs som sätts upp i nutida tappning, så möts vi av en vägg utav så att säga nutid och den gemene förståelsen och så vidare. Vi begriper inte så mycket autentiskt. Det är någonting som ges till oss utifrån samtidens premisser. Och så kan en recensent sen skriva, var det bra eller dåligt skådespel? Men inget av det där spelar någon egentlig roll, utan det där är bara saker som står i vägen för att vi ska förstå någonting i detta verk, eller förstå någonting. Det är någonting som skymmer då. Och var inte det Dyltlis som hade den tanken av att ju längre bort, jo. Eller ju längre bort, det är lite tillbaka i historien vi kollar, desto bättre kan vi förstå någonting, eftersom att då kan vi analysera hela samtiden och få en bättre förståelse för, jo, den enskilda händelsen. Än om vi kollar i vår egen samtid, då är vi så blind för normer och Och framförallt då när vi går på teatern här då och ser detta, så vår tolkning sker ju då, vi sitter kanske inte där och tänker på det antika Grekland och ser historien framför oss, utan vi tänker ju på, vi är här och nu och det där blir betydelsefullt för mig för att det relaterar till mig på något sätt då som jag kan föreställa mig och så vidare. Och det där är väldigt mycket en framåtblickande manöver, den typen av tolkning då. Men om man då, för att sammanfatta det här utan att bli så långrandig då, så här finns det ju då en skillnad som blir, så Gadamer då, han läser för Heidegger och säger sig vara väldigt inspirerad av Heidegger, och på ett sätt så är han ju det, i och med att han tänker hermeneutiken på det här sättet, att det är mer än bara tolkning av en text, det är mer av bara att spara upp en författare, utan hermeneutiken är någonting som säger någonting om vad det innebär att vara människa på ett mer fundamentalt sätt då. Men det finns då en skillnad här, att Gadamer tänker sig då att traditionen, dels så kan vi så att säga studera den, och dels så kan vi så att säga använda den till vår fördel här, att vi kan hitta alla de här lagren av någonting som har skett tidigare. Och det måste inte vara ett grekiskt drama, utan det kan ju vara så här att mot bakgrund av det kalla kriget så kan vi förstå någonting om Ukraina-konflikten idag. Det är någonting som finns, som har hänt tidigare för oss. Det är någonting som så att säga är en del av en tradition inom Sovjet och USA och de västerländska. Vi var någonstans mitt emellan här. Och vi kan berika förståelsen av vad som händer idag i Ukraina med hänvisning till historien. Det är så som vi ofta legitimerar att vi ska lära oss historia i skolan. Så här, att det är för att man inte ska upprepa samma misstag och så vidare som man har gjort tidigare i historien. Och så. Ändå gör man ju det, så att det, tror inte det beror på det. Men att den här bakåtblickningen kan ge oss massa bra kunskap. Medan då Heidegger vill försöka delvis göra upp med traditionen, för han ser traditionen som något mer negativt, någonting som står i vägen för en mer genuin och sann förståelse av vad vi är någonstans nu. Att traditionen står där och utövar ett onödig liksom, skynke för våra ögon, och att vi måste så att säga delvis destruera de här tidigare förståelserna då. Och för Gadamer då tänker sig att vi kan så att säga ha en dialog med traditionen här. Vi kan så att säga studera den och försöka begripa den, och det är någonting som är viktigt, för att då begriper vi någonting, också någonting om oss själva och vår nutida situation. Medans Heidegger här i likhet med Nietzsche tänker sig att den här glömskan är lika viktig som att vi måste glömma för att kunna minnas. Vi måste kunna
lägga saker och ting måste kunna läggas bakom oss för att ge plats till nya saker, nya skapelser, nya sätt att existera på. Vi kan inte bara stapla traditionen på varandra, utan det här är någonting då, de här brotten är någonting som också finns någonting positivt i, att liksom omkullkasta sådär. Så det var kanske någonting i stil med Gadamer mot Heidegger.